Rydeholms kyrka är från 1100-talet, men byggdes om på 1700-talet då det gamla långhuset ansågs allt för liten för socknens befolkning. Vid ombyggnaden behöll man det stora medeltida tornet som förmodligen byggdes i slutet av 1100-talet eller början av 1200-talet. Men de dubbla spirorna tillkom drygt 100 år senare. När man byggde den nuvarande kyrkan använde man kvaderstenar från den gamla. En av dessa har ett rutmönster. En annan kryss. Den skånske prästmannen och litteraturhistorikern Peter Wisselgren som verkade på 1800-talet hävdade att Rydaholm var biskopssäte och stad, och då gått under namnet Ytterstad. Han ansåg sig på en runsten som då fanns i kyrkan kunna utläsa att tornet och kyrkan uppförts år 1100 av allgott i Bår. Jag återkommer till Peter Wisselgren i slutet av denna berättelse. Helt klart är att församlingen till en början anslöt sig till Linköpings stift. Byn Lökaryd tillhörde kungätten som under tidig medeltid var starkt knuten till biskopen av Linköping. Denna ville gentemot det framväxande Växjö stift markera att hans stiftomakt sträckte sig ända hit. En bild av biskopen finns jämte kyrkans skyddshelgon Sankt Mikael på tornet vid ljudöppningarna mot söder. Åtskilliga rester av de tidigare utsmyckningarna som prydde kyrkan finns också inmurade i södra vapenhuset. En av stenrelieferna föreställer Sankt Göran i striden med draken. En annan relief på östra sidan av porten föreställer en ryttare som också är i strid med en drake. Thomasreliefen som visar Thomas tvivlaren och Kristus, och möjligen också en biskop har kanske tidigare suttit över en dörr. Det finns flera likheter med Lunds domkyrka, till exempel pelare, kapillär och valvbågar i tornet. Skillnaden är att man i Lund använt kalksten till bygget, medan man här i Rydaholm använde småländsk granit. Trots skillnaderna finns det alltså klara likheter i hur byggnadsstenen bearbetats. Den avbildning av Rydaholms kyrka är ur en karta från 1648 av Peder Jonsson Ducker, det är den enda kända bilden av den medeltida kyrkan i sin helhet. Utanför kyrkan finns den så kallade brudstenen, där brudpar brukade stå och motta hyllningar efter vigseln. På 1800-talet flyttades stenen till materialborden men flyttades ut på kyrkogården i slutet av 1920-talet. 2003 lyftes den fram till sin nuvarande plats och används åter av lyckliga brudpar men även till att lägga blommor på när någon avliden ska kremeras. Vi ser oss omkring inne i kyrkan. I slutet av 1700-talet föreslog biskop Olof Wallin att man skulle riva den gamla kyrkan då den blivit för liten för den stadigt växande församlingen. Trots protester från sparsamma bönder genomlevs också rivningen men av ekonomiska skäl att man alltså tornet stå kvar och man bestämde också att återanvända allt som gick att spara, vilket vi kan vara tacksamma för idag. Men här finns också en del nya inventarier, och det första som att vår blick är förmodligen altartavlan som visar den uppståndne och levande Herren, målad 1960 av konstnären Waldemar Lorentzon känd som en del av Halmstadgruppen. Kristus slår upp himlens portar och säger ”Ingen kommer till Fadern utom genom mig”. Den tidigare altaruppsatsen bestod av ett gyllene kors med svepduk och törnkrona tillsammans med Ängen på jordgloben som tillverkades år 1865 av Jonas Jason. Han kom ursprungligen från Styckebo i södra delen av församlingen och hade arbetat som galjonssnidare i Karlshamn innan han på gamla dagar flyttade hem igen. Uppsatsen förvaras nu i det södra vapenhuset som fungerar som ett litet kyrkomuseum. Jag återkommer strax hit. Kyrkans dopfunt som förmodligen är från 1200-talet anses vara av stort konstnärligt värde och är förmodligen huggen av den så kallade lekerytsmästaren. Efter att under lång tid varit utflyttad på kyrkogården placerades den i vapenhuset innan den åter fick sin plats inne i kyrkorummet. I bildfälten på karet syns djurbilder och människofigurer. Bland annat ser vi här matyren Sankt Laurentius med sitt alster. Denna bild ska troligen föreställa ett lejon, en Kristus-symbol. Skulptören visste förmodligen inte hur ett lejon såg ut, utan fantiserade efter eget huvud. Guds lamm med korsfanan är lätt att känna igen. Och här ser vi pelikanen som matar sina ungar med blod från sitt eget bröst. En symbol för Kristus som offrar sig för oss. Runt om dopfuntens fot finns en rad skägglösa människohuvuden i hög relief. Triumfkrucifixet i ek som finns placerade på södra långhusväggen är daterad till 1200-talet och har förmodligen stått undan gömt i tornet under lång tid. Krucifixet visar stora likheter med ett krucifix som tidigare fanns i Gualövs kyrka i Skåne men som nu finns på Domkyrkomuseet i Lund. Krucifixet här i Rydaholms kyrka är dock inte komplett. Den krona som en gång prytt huvudet är borta. På kyrkans väggar finns ett antal begravnings eller andvapen med vapensköldar. Här över en Liljesparre, liksom över Lod, Ridderstedt, Netherwood, Sparre och Ärenpol. De båda senare har sina vapensköldar på psalmnummertavlorna. Carl Gustaf Sparres vapen finns på den vänstra tavlan och hans hustru Carolina Ehrenpols vapen på den högra. Paret bodde på Hjelmsänga här herrgård under slutet av 1700-talet och ligger båda begravda i den så kallade Sparregraven väster om kyrktornet. Till höger i koret står en orgel som invigdes 1989 och byggd av Ingvar Johansson, på Orgelbyggeri i Långaryd. Den nuvarande huvudorgeln är byggd i början av 1970-talet av Johannes Kynkel, men har ett antal pipor från en tidigare 1800-talsorgel. Nu ska vi återvända till det lilla kyrkomuseet som finns i södra vapenhuset. Där finns bland annat den så kallade Rydaholmsalen, redan på 1200-talet omtalat som småländskt normalmått och som förvarades här i kyrkan. I riksdagen i Norrköping 1604 bestämdes att ”alnen här i riket skall rättas efter Rydaholms Karl IX lät göra en kopia av Rydaholmsalnen som hängdes upp i Stockholms rådhus som likriktare och som kom att gälla fram till 1889. Den urgamla Rydaholmsalnen hade sin plats här på det gamla långhusets dörr åt söder men var försvunnen i slutet av 1700-talet. Det är alltså en kopia av detta urgamla alnmått som nu hänger i kyrkan. Från Rydaholms kyrka kommer även den ryktbara så kallade Rydaholmskistan tillverkad före år 1200 och som nu finns på Statens Historiska Museum i Stockholm. På den rikt utsmyckade kistan som tillverkades av en inhemsk konstfärdig smed återges jaktscener ur legenden om Sankt Hubertus eller Sankt Eustachius. Legender som var väl spridda i bygden genom Jense-munkarna i Nydala kloster. När man berättar om Rydaholms kyrka måste man också nämna Carl Emanuel Bexell som var kyrkoherde här under närmare 50 år på 1800-talet. Bexhäll som ligger begravd precis till vänster om huvudingången till kyrkogården gjorde socknen till barnbrytande för nykterhetsrörelsen i Sverige, och redan på 1820-talet bildades genom beslut på kyrkostämman i Rydaholm Sveriges första nykterhetsförening. Han skulle senare få en medkämpe och vän i prästen Peter Wisselgren som verkade i Skåne innan han blev domprost i Göteborg, och som jag berättade om tidigare.